Jag tänkte idag att vi som sagt skulle ta och göra en liten en litet ett skydd, kan man, ett huvudskydd kan man kalla det, det ena. Men innan dess ska vi läsa ett brev. Vi kan ta vilket som helst här. Så, fick ett där. Det kommer från Lotta Lund. Hon är 21 år från Gävle. Hon skriver så här: hej Kurt. Ja, hej själv Lotta. Du som alltid löser problem, skulle du kunna lösa mitt? Visst, bara jag får reda på vilket problem du har Lotta, så ska vi kunna ordna det. Det står kanske längre ner om jag inte bara avbryter mig själv hela tiden utan fortsätter läsa, så kanske jag får svar på de här frågorna utan att jag ska hålla på och tjata emellan. Jag får alltid en massa otyg i håret när jag lagar mat. Tacksam för hjälpen, en som aldrig frågat för Lotta Lund, 21 år, vill helst vara anonym, skriver hon helst. Ja Lotta, då hade du tur igen, precis som vanligt. Precis detta var vår tanke att vi skulle hjälpa dig med. Vi ska nämligen ta och tillverka oss en egen stekmössa. Då börjar vi helt enkelt med mössan genom att tända spisen så att den är varm och fin när det är dags att pröva mössan. Så där fick vi fart på den och vi ställer på stekpannan på det sättet. Sen börjar själva mösstillverkandet och det går till på följande sätt. Jag har gjort en mall som inte ni har gjort, utan den får ni göra likadan efter ert huvud. Ni provar ut den på bägge sidor så här och så ritar den likadant. Vi brukar lägga den på bordet, rita efter den färgade kanten på detta sättet där. Och en till som ni passar ut, låt oss lägga den på det sättet och så listar vi till den. Släng bort den när vi är färdiga med detta och ta till saxen. Vi klipper efter den kargade kanten runt hela vägen på detta sättet. Vi fastnar den här, vi tar det från andra hållet så där och klipper. Precis där vi har ritat. En, och vi ska ha en sida till på mössan. Man har nämligen två sidor på en mössa, annars drar det om dina huvudkanter på era sidan. Det är inte så trevligt som ni kanske hela tiden. Två sidor på mössan, de ser ut så där. De ska sedan klippas ihop och sys fast till en trevlig mössa på det viset så. Och på framsidan ska sedan fästas en skärm. Den kommer att bli ungefär så där. Skärmen har jag själv passat in till mitt huvud och ni får passa in vilket huvud ni har och klippa till den efter vars och en efter den lilla försök här. Vi ska ta och göra så. Jag har redan gjort en mössa för att det ska gå lite fortare. Och varför inte prova den? Det var ju därför jag har gjort den. Just det. Då sätter vi på oss den och ser hur den där fungerar. Jag knyter den under hakan så. Och då kan jag också komma igång med att steka mig mitt fläsk för att se om här kommer, hur det kommer att fungera. Och jag känner redan nu att här inte osar någonting. Här ryker inte, här luktar inte. Och håret innanför mig. Kan du hålla upp de här sladdarna nu? Jag ser ju inte någonting. Skärmen ramlar ner i ansiktet på mig här inne på det. Nej, här luktar inget. Hur har du det med ditt hår, Arne? Fett och äckligt. Det var det snuggigaste jag har sett. Här inne är det helt torrt och fint. Då ställ dig vid kameran. Det hjälper inte att du håller på med dem. Jo då, här inne är det torrt och fint. Och inget os kommer ur denna. Inget os kommer ur denna panna. Så fick jag sagt det. Så där. Och vi stänger av den där. Jag flyttar mig tillbaka igen. Till mitt bord. Ja Lotta, jag hoppas att du får många trevliga och glada måltider efter det här försöket, som jag tyckte blev ett riktigt trevligt försök.